Moas betyder meat on a stick och är ett nytt restaurangkoncept på en klassisk maträtt som kebab. Bakom Moas ligger Jirai Seropian som har provat sig igenom den klassiska kebabvärlden under flera år. Mimeters uppdrag har varit att ta fram ett koncept i små lokaler som enkelt kan etableras på många olika ställen. Den här restaurangen, som är nummer 2 i ordningen, ligger på Skånegatan på Söder i Stockholm. När man kommer in i lokalen så möts man av en bar där man kan beställa, ta en öl medan man väntar och också hämta sin takeaway förbeställda mat. Planlösningen bygger på långa, smala lokaler på ungefär 50-60 kvadratmeter. I fonden på varje restaurang ser man ett öppet restaurangkök där man kan se den genuina tillverkningen av världens bästa kebab. I vår tolkning av en skandinavisk modern kebaberia har vi valt svenska material såsom ask, klinker, råputs och läder. Och för att få en bättre akustik i de här små lokalerna så har vi valt att sätta en heltäckningsmatta i taket som bidrar till en bättre akustik och en bättre atmosfär.